en som har ringt in, det är den person som jag ska prata med nu. Då säger jag hallå, hallå. Hej. Hej. Hej, vem pratar jag med? Hej, Jeanette Hallenbring. Hej Jeanette, välkommen. Tack. Ja, du ringde in, eller hur? Ja. På dubbelhjulet, och så kom du fram. Ja. Ja. Och då har du alltså en chans här att vinna en kvarts miljon. Men det, nu ljuger jag faktiskt, Jeanette. Jag ljuger. Hallå? Hallå, hallå? Ja, du har inte en chans att vinna en kvarts miljon, eller hur? Nej. Du har dubbellott. Ja. Ja. Så du har en chans att vinna en halv miljon? Yes. Och vad du än vinner, Jeanette, kan jag säga, så blir det dubbelt upp när du sitter med dubbellott. Är du redo? Ja. Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. Nu är det på riktigt. Nu är det på riktigt. Oj! Och jag älskar detta. Ja, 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 ja. Vi plussar ihop summorna som pilarna hamnar på. Och vi plussar ihop 25 000 med 30 000. Det är 55 000. Du har vunnit 110 000 kronor! Wow, Jeanette. Det trodde du inte riktigt när du vaknade i morse, va? Nej, verkligen inte. Lite arg på damen i kassan här på Coop för att jag skulle bara ha en enkel lott. Ja. Ja, så fick jag dubbel lott. Nej, men vad bra, du ser. Ja. Du, gå dit och handla igen, kan jag säga. Det ska jag göra. Det ska du göra. Ha det jättebra. Tack, Jeanette, för att du ringde. Ha det bra. Tack. Tusen tack. Hej.